Kenny, beslutet är fattat. Ja, det är det. Och jag kommer sluta spela hockey. Jag kommer lägga skridskorna på hyllan. Varför? Jag har tappat motivationen. Jag har tappat den här riktiga glöden för att vad jag tycker har utfört bra jobb varje dag. Den säsong jag gick upp. Okay. Och det som kanske, om man tänker tillbaka och filosofera så för sig själv, det som kanske räddade en dag, det var att jag blev skadad. Disken gick ju sönder. Då missade jag 6 veckor nästan av hockey. Och då fick jag tillbaka kanske det, glöden och motivationen. Och sen gick vi upp. Men sen har det ju gått från och till hela säsongen liksom, det där att... Om man bara säger, när ni gick upp där och funderade ett tag även där om hur du skulle göra, var det nära att du hade du tänkt att kanske lägga av redan då? Eller? Nej, det tyckte jag inte på det sättet som det blivit efter denna säsongen liksom. Alltså när ni gick upp lite sen så kändes det som att du ville fortsätta? Ja. Men var det just ju... att ni gick upp lite? Nej, jag trodde att det var med det här med att jag kände mig motiverad och jag hade glöden. Så. Jag kände att jag hade mer att ge. Eller det, alltså. Jag är ju mer att ge nu också, men jag, alltså, inombords känns det som att jag är färdig liksom. Jag är tom och jag har gjort så fantastiskt mycket mer än vad jag kunde drömma om när jag började spela hockey. Men när man tittar på meritlistan en dag om nästa sommar när man sitter här och man tänker tillbaka på vad vi har fått uppleva, så är det ju, tycker jag själv, att det är enormt i alla fall. Det är ju så mycket mer än vad jag kunde inte ens drömma av. Mina vildaste fantasier att jag skulle vara med och vinna och, med de lagen vi har gjort och gå till Elitia med Rögle och de personliga utmärkelserna man fått. Det hade man ju ingen tanke på att man skulle ha. Bara om vi säger säsongen som har varit, har du kämpat liksom med motivationsbrist? Har den hängt med även denna säsong som har varit? Säsongen är lite sen. Ja, det har den gjort. Har du? Den har ju hängt med en stund och jag har fått fantastiskt bra hjälp på vägen som har gjort att jag har orkat med det liksom. Okej. Men sen är det alltid så, när man det är alltid lite roligare på våren. Säger jag inte så, men varje match blir något unikt sista delen in på säsongen där poängen gäller lika mycket i augusti i och för sig som i mars, men det blir ändå på ett annorlunda sätt. Och, tyckte vi gjorde fantastiskt bra i kvarserien som lag. Drömmen var ju att hålla oss kvar och det gjorde vi. Så att, och det är därav att därav är det därför att beslutet har dragit ut på tiden. Okej. För att jag tyckte det var ändå okej på slutet liksom. Varför, när var det som, när kände du liksom som värst då, när, under säsongen som var i? Ja, det var en bra bit. November, december, januari någon gång där, alltså det... tyckte jag genomförde det bra i alla fall ju, men det... Hur lyckas man dölja så? Det syntes ju verkligen inte ut. Nej, men jag säger att jag hade bra hjälp sidan om. Som har gjort det möjligt att jag har gått och pratat med folk och grejer under säsongens gång. Men var det där att du liksom bestämde dig för att lägga av mitt i säsongen? Eller det fanns inte på kartan? Jo, det var nära på kartan. Var det? Ja. Så det var ju uppe under säsongens gång. Men sen, så kom ju det här roliga på säsongen. När allting ställde på sitt spets? Ja, eller? Ja. Jag tyckte det var roligt och det är därför jag var tvungen till att ta några extra veckor och fundera verkligen att att det
blir rätt beslut, så jag inte går ut och säger något. Och så kommer man, sommarträningen börjar och man känner, varför har jag gått ut och sagt detta tidigt? Mm. Det kom ju ett VM när du spelade fantastisk hockey. Överraskade du liksom, blev du överraskad själv där? Var det roligare? Ja, det var. Jag tror inte det skulle gå så bra. Du vet också att jag tänkte faktiskt tackat nej. Tänkte du? Ja. Men så lovade jag Bengt Åker och skulle åka med till Tjeckien och få prova hur det kändes och sådär. Mm. Jag tyckte om det blev ett slut så blev det ett bra slut med Rögle liksom, att vi höll oss kvar. Och, mm. Jag tyckte det var helt okej, så lovade jag att jag skulle ställa upp och spela VM. Och sen gick det ju långt över förväntan egentligen, rent motivationsmässigt. Mm. Så som utomstående betraktare känns det ju tråkigt att sluta när du fortfarande kan prestera liksom, som är de bästa i världen. Hur känns det ur egen? Det känns inget vemodigt från egen del. Nej, vänder man på det så kanske man ska vara stolt över sig själv att man ska kunna sluta när man är bra också. Mm. Varför ska man fortsätta harva tills man är... Jag är ju i och för sig ung, jag fyller bara 35, jag har ju haft 5-6 år till om man hade velat, men nu slutar man ju alltid det där att kan han inte sluta snart? Mm. För man blir ju inte bättre. Eller tror jag i alla fall inte. Jag tror inte jag blir bättre i alla fall, utan snart tvärtom, och man får mindre och mindre istid och de här grejerna liksom. Mm. Och då... Nej, ja. Någon ska sluta på topp också. Det är liksom den gamla sägen man alltid säger. Man ska sluta när man är som bäst. Mm. Men du fick ju mycket hyllningar även under elitsäsongen. Tyckte du själv att det gick så bra som du hade velat i elitsäsongen med Rögle som den här säsongen? Nej, alltså min egna säsong är ju inte mer än OK, tycker jag. Jag tyckte att jag kunde gjort mycket mer i många matcher och sådana grejer, men det behöver man ju inte sitta och säga till alla vad man själv tycker och tänker. Nej. Utan man var själv inte nöjd inombords, och så har jag alltid varit i hela min karriär, och så kommer jag ungefär. Och så kommer jag förmodligen vara i, eller jag hoppas att jag kommer vara sån resten av mitt liv också, där jag ställer krav på mig själv att det ska fungera liksom. Mm. Så det känns som ett beslut som du är 100% bekväm och säker i? Mm. Och det är därför du har tagit ut tiden. Mm. Som jag sa, så har det ju funnits med länge att fundering på att sluta, men jag ville vara säker på att det är rätt beslut. Mm. Så jag inte står där sen. Jag ska inte säga så, men just nu som du har tagit ut på tiden, så ser jag inte någon möjlighet att jag står där i november och säger, varför spelar jag inte hockey för? Sen kommer jag finnas med där ute, det hoppas jag. Mm. Jag menar, jag kommer gå på läktaren precis som vanlig medelsvensson och gå och titta på Rögle, för att det är fortfarande Rögle, det är fortfarande laget i mitt hjärta, och det är, och jag kommer gå och stötta dem på det sättet istället. När man tittar tillbaka, när du var väldigt känslosam efter sista matchen hemma när ni har spelat i kvalserien. Kan du säga idag, var du klar med att det här var det sista jag gjorde i den här resan? Var det därför du blev känslosam, eller var det för att ni hade klarat det? Nej, det är väl både och. Att man klarar sig kvar, som jag sa förra gången, det är att man klarar sig kvar. Det betyder fantastiskt mycket för Rögle, men som beslutet inte var 100, men man hade det i bakhuvudet att det här kanske var sista matchen. Mm. Så blir det väl så. Mm. Kommer du att finnas med laget på något vis säsongen som kommer? Det har vi faktiskt inte diskuterat ännu. Utan det har gått ut på att de har gått och väntat på mitt beslut. Och visat väldigt stor respekt att det har dragit ut på tiden. Vi får väl sätta oss ner och prata och diskutera. Just idag känns det kanske inte som jag kommer att vara involverad i själva
A-lagsverksamheten. Men sen kan det vara roligt att kanske hjälpa till någon annanstans i organisationen. Det, den tiden den får utvisa sig. Vad kan det vara någon annanstans? I... Nej, men man bollar väl alltid lite med vad man ska göra när man slutar. Och det var roligt att hjälpa Camilla till exempel lite. Jag tror man kan hjälpa Sata lite. Hon kan bolla med lite hur man ser det som spelare. Och, vara med ute och träffa sponsorer. Och, man kan hjälpa Sata kanske. Idag känns det som det kan vara ett bra alternativ. Men när man väl kanske är där sen så kanske inte man alls tycker det. Som inte man har... Man har inte gjort något i livet för att de spelar hockey, så man har ju svårt att sitta och säga idag att det där kommer jag att göra, som inte man har någon erfarenhet av. Nej. Något annat än hockey egentligen. Vad ska du pyssla med det? Det har vi, vet du det? Vad ska du göra när du blir stor? När jag ska bli stor? Ja, alltså jag har ju mitt egna företag som jag kan lägga mer tid på. Ja, det är lite sådana småprojekt man kan ha sedan om. Jag har hört rykten om biltvättar. Biltvättar är ett lite jag försöker hålla på med. Stor del för att min far har hållit på med dem i 35 år och han kan en del med det. Så det har varit roligt att hjälpa han nu när han kommer på ålderns brant också. Så har han något att pyssla med när han blir pensionerad, så kan han gå där och... Men det är konkreta grejer, eller är det idéer? Nej, konkreta? Det är konkreta planer. Som, I Ängelholm? I Ängelholm, ja. Är det liksom en kul grej, eller är det något som du verkligen liksom tänker satsa fullt ut på? Nej, det kan man satsa fullt ut på, utan det är något jag gör med företaget som jag har. Och, de människorna som vet mig så har ju satsat fullt ut på hockeyn, så det gillar jag att göra med det andra också. Så det kommer jag att göra, och allting ska vara rätt gjort och alla grejer liksom och sånt. Det är ett helt nytt liv som börjar för dig nu. Är det en skrämmande tanke? Nej. På sätt och vis tycker jag det blir skönt också. Nu har jag kommit fram till ett beslut och det kommer jag stå för. Och, det kommer att bli lite annorlunda. Nu kommer man ju hemma lördagar till exempel. Man har ju inte varit på 19 år. Och, det kommer att bli många sådana grejer där jag blir annorlunda i själva vardagslivet. Men jag ser inte ut som det kommer att vara några större bekymmer att fylla vardagen. Du kommer att sakna liksom rampljuset. Ja, det har alltid varit en kick ändå. Och köra in på matcharenan och höra mellan 5 000 och 8 000 människor stå och jubla och skrika. Och, den adrenalinkicken där, den kommer jag nog inte kunna hitta igen riktigt på det sättet. Nej. Eller i alla fall, jag ser det väldigt svårt att jag skulle kunna hitta den kicken igen liksom någon annanstans. Men sen allt det andra där, det vet jag inte om jag kommer sakna det här med att 5 000 till 8 000 människor står och har 8 000 olika åsikter varför man gjorde så i vissa situationer, eller tidningar, media, de betygsätter vad jag spelar varje dag. Den delen tror jag inte jag kommer sakna, för att det är en del som berör väldigt många personer, och det är inte alltid man tycker att det är på rätt sätt man har blivit betygsatt. Vissa gånger har man fått för mycket och vissa gånger har man fått för lite, men den delen tror jag inte jag kommer sakna dem. Att bli bedömd? Liksom. Varje dag, nej.
Det är den saken där och, som jag inte kommer sakna, tror jag inte. Nej. Och du har väl all... Det finns inte många skandaler i ditt skafferi. Du har ju alltid... Jag har alltid skött mig. Eller tycker jag själv i alla fall att jag har skött mig. Kan du bara slappna av nu då? Men det lär man väl göra fortfarande. Jag menar, man är ju den personen man är och man är en offentlig person och det måste man ju tänka på även framöver. Att man är en offentlig person och händer det något så kommer det ändå skrivas i tidningen. Men då står det istället för att han är landslagsspelare så står det ex-landslagsspelare. Det är så kommer det ju stå och det måste man fortfarande tänka på att man är fortfarande en offentlig person. Mm. Kanske kommer att ringa lite mindre på din mobil framöver nu då? Ja, eller både och. Det kanske inte bara var roligt. Det är kanske inte bara roligt att ha de där samtalen som plingar in lördagskvällar på nätter och sådär. De är kanske inte alltid så roliga, men så är det. Mm. Det är något som är, och som man är en offentlig person så ingår det lite i yrket också. Mm. Ja, vad är det för tidigt att titta tillbaka och komma ihåg? Vad av allt du har fått uppleva, vad är det häftigaste du har varit med om? Alltså, så här spontant är det OS-gulden fortfarande. OS-gulden? Ja. Du kan inte skilja på dem? Nej, det kan jag faktiskt inte. De är lika stora? Ja. Mm. Det är de faktiskt. Sen är det ju när Rögle och avancerar till elitserien är ju också två jättestora grejer som man fått uppleva som lag. Liksom. Det... Och de kan inte heller skilja på andra, eller? Alltså, ska man titta på de två individuellt så det ena var ett beställningsjobb. Mm. Och det andra var ett mirakel. Det är väl liksom det man kan stora skilja på från 91 och eller 92 rättare sagt när vi gick upp där. Då hade vi varvat in en massa stjärnor med Eloranta och i spetsen. Vi bara till och med alla de andra. Och i fjol då blev det liksom ett mirakel där vi var helt uträknade och ingen trodde att vi skulle gå ens i kvarserien. Och sen när vi kom till kvarserien så skulle vi få 0 poäng och så. Mm. Ja. Man är en av de första för att göra matcherna. Så att det blir liksom ett mirakel, en saga som är obeskrivlig egentligen. Som inte ens Shakespeare hade kunnat komma på, tror jag. Nej. Där du tittar tillbaka på de vägar du har gått. Är det någonstans du skulle vilja liksom backa och gå åt ett annat håll? Nej, faktiskt inte. Alltså, ibland har man ju inget val. Valet tänker jag på lite när man blir tradad, kanske från Toronto till Islanders. Jag trivdes fantastiskt bra i Islanders i New York, det var fantastiskt, men jag kom till mycket sämre lag än vad Toronto var. Mm. Men där är man ju en del av businessen, där man inte kan välja, utan det var bara till att sätta sig på ett plan och åka. Men där hade jag velat, eller jag velat så här om man tittar tillbaka något, så att där hade det varit roligt att något år till, för vi hade ett bra lag och allt det där. Mm. När du flyttade hem 2004, har du någon gång ångrat det beslutet? Aldrig. Inte? Nej, inte en endaste gång. Du har ju fått förklara det många gånger. Du var bara 30 år och du spelade NHL och du flyttade inte ens hem till elit. Så du flyttade hem till Allsvenskan. Men då, det har aldrig känts fel. Nej, aldrig faktiskt. Nej. Och jag kommer säkert få förklara varför jag slutar när jag är 35 också många gånger, men ja. Jag hoppas att jag sitter 4 år senare igen och säger att jag aldrig har ångrat att jag slutar. Nej. Samtidigt, när du flyttade hem när du var 30, för den stora massan i Sverige var du ju inte särskilt känd då, skulle jag vilja påstå. Nej. Genom att flytta hem har du ju lite grann skrivit om liksom, böckerna. Idag lyfter folk fram dig som en av svensk hockeys största genom tiderna. Jag har aldrig liksom reflekterat över det, att du gjorde dig ett namn på ett annat sätt för liksom den breda hockeypubliken i Sverige? För svensk hockey så var det ju helt klart något jättepositivt. Mm. Det är som du säger, det var väl
väldigt få som egentligen visste hur det låg till. Mm. Men herregud, du blev inte ens uttagen i World Cup 2004, vill jag minnas. Nej. Jo, det var World Cup över tidigare. Nej, 2004. Det hade väl de förlorat mot Tjeckien, ja. Exakt. Mm. Men jag menar, du var, och det blir ju inget, det blir inget större liv om det, menar jag. Prat. Nej, fan. Så. Tack. Ja. Bra för mycket. Men har du funderat över det, att det är en grej det blir liksom, att du flyttar hem, den status du har idag, den hade du förmodligen aldrig haft om du hade spelat 5 år till i Island och lagt av sen. Nej, det hade jag nog inte haft. Framförallt inte i svensk hockey. Det hade jag nog inte haft. Däremot var jag mycket större i New York än vad jag var här hemma. Mm. Jag måste säga att det tyckte jag själv att jag var. Liksom. Och, mm. Där var det ibland som man gick i lilla... Eller man hade åkt till Helsingborg idag. Liksom, där någon dag idag kommer fram. Mm. Så höll man på i New York liksom, att någon dag idag kommer fram för de kände igen den. Liksom. Mm. Så där inne var jag egentligen mycket större... för det jag hade gjort för Islanders än vad svensk person visste om. Mm. Men det du förlorade på att inte spela flera år i NHL, det blir en vinst för dig på ett annat sätt hemma. Är du glad över det, liksom, att du har fått ett annat liksom, anseende hos den normalintresserade hockeysvensken? Jag vet faktiskt inte. Det var liksom inget jag tänkte på när jag flyttade hem. Milbury sa väl en av de bästa kommentaren jag har hört han säga. Det var ju att han äntligen skulle... Att han utsågs... Att han måste utses till OS bästa back. För att svensk hockey veta hur bra han är. Mm. Detta har han gjort för oss i 9 år. Mm. Efter OS-guldet? Efter OS-guldet, ja. Och då liksom då, där inne var jag mycket mer respekterad och stor chock att man flyttade hem liksom. Mm. Det var liksom som ingen som trodde på en att man skulle flytta hem. Mm. Det den gången när du blev inte uttagen till World Cup 2004, och utåt så du kommer ihåg när jag frågade dig att det vill de... Jag räcker inte till liksom, så är det så. Du lät inte särskilt besviken ut. Kan du berätta det idag? Var du besviken att du inte kommer? Nej. Som sagt, jag kom knappt ihåg det. Det märkte du innan. Men alltså nej, jag... det som jag säger än idag, jag hoppas även idag att Bengt-Åke... Det var inte Bengt-Åke på den tiden, men att Bengt-Åke idag tar ut de spelarna han tror har bäst chans att vinna guld med. Sen kommer man ju inte alltid dit varje gång, men och då hoppas jag att den tränaren också gjorde och vägde för och emot för alla spelare. Och då liksom, det var inga dåliga spelare som konkurrerade utan, så att man uppskattade på ett annat sätt, och man satt väl hemma och tog en öl till matchen och grabbarna och gick framför tvn istället. Mm. Så att, nej, jag har aldrig varit bitter för att jag inte fått vara med. Det var likadant när jag missade OS 98 till Nago till exempel. Just det. Jag menar, den där, jag åkte till Bahamas istället och njöt av livet en vecka. Mm. Det är liksom, ja, så är det. Man vet i landslaget, där är det tufft och det ska vara tufft att komma med. Och... Om vi flyttar till ett halvår framåt till november och Rögle sladdar och hamnar 20 poäng efter. Vad är oddsen att du tar på dig uniformen och gör comeback då? Idag är också 0%. Mm. Mm. Jag är helt övertygad att Rögle kommer klara sig utan Kenny Jönsson också. Som det känns nu, det är inget comeback-ämne. Nej, och jag brukar vara rätt så fast vid mina beslut faktiskt. Mm. Genom mina år. Och det är bara att titta tillbaka till 91, eller tänkte säga med 94 när jag flyttade, att det var många som tyckte att jag var för tidig att flytta och jag skulle inte stanna hemma några år till och så. Även då tyckte jag att jag fick rätt beslut gjort. Mm. Känns det som att du behöver någon slags distans från hockey nu? Står hockeyn, är du mätt på hockey? Behöver du
Ja, jag kommer nog inte vara mycket involverad i hockeyn, och det var ju inne på lite innan. Jag tror inte jag kommer jobba med hockey i alla fall. Känns som har man inte den motivationen och glöden som jag saknar då ska man inte ge sig in i något annat som jag har lärt mig genom åren med att ta mycket mer tid. Min tröja hamnar i taket nu. Nej, det vet jag inte. Det får andra människor bestämma. Ställer du inga krav på? Nej, det har jag inte. Jag har fått så mycket av Rögle redan så att det är någon annan som får ta det beslutet. Och... Den klubbens supportrar kommer att sakna dig, så kommer du att sakna dem på något vis, liksom, allt kring Rögle? Ja, det kommer jag göra. Jag menar, det är huvudet av jag och deras medlemmar och alla som är med där uppe. De har ju bidragit väldigt mycket till hockey i Ängelholm. Så visst kommer jag sakna dem. De har alltid varit på den goda sidan för min del också. De har alltid stöttat mig och de har alltid hurrat på mig liksom. Och det är liksom något som har verkligen varmt i hjärtat genom årens gång. Mm. Och jag hoppas att de fortsätter. De kommer att hitta nya bra unga spelare som kommer fram, som de kommer att kunna höja fram och få det igenkännandet och bli Rögle BK liksom. Mm. Så det hoppas jag att de fortsätter gå och stöttar laget i alla fall.